Välkomna tillbaka. Jag tänkte köra lite olika spel. Jag börjar med fazbear. Au. It's a new day. It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands. You've saved. Jag bara skippar det där. Det är inte så jätteroligt. Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package. Great, that should be more than enough. Now let's get started. On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria. Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog. When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items. You can switch back and forth between Catalog Mode and Blueprint Mode as often as you like before opening your doors to the public. When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint Mode. Give it a try and do some shopping. Varför jag köpte alla tre? Jo, det vet jag. När man har får saker ska man sätta upp alla tre. Då får money om man säger så. Your restaurant is now officially open. Awesome! That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room. From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make. Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off for the day and get out of there. Money for supplies and repairs comes out of petty cash, so don't worry about it coming out of your pocket. We've got you covered. The only money you have to worry about is if you choose to upgrade any of the equipment in your office. Now, onto other matters. Something to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents. That won't be a problem if there is nothing in the vents. However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself. You can shut off your terminal and the ventilation system at any time to decrease the amount of attention you are drawing to yourself. Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out. You also have three tools available from the terminal itself. There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation unit. Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time. Now get to it. Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee. Först matte så sätter det lite svårare men det är svårare och svårare om man säger så. Jag gillar inte det här riktigt. Det var det första och sista. Om man säger så. Jag tror att det är en bindning till spelet. Köpa de där sakerna. Jag tänker inte sitta där.
Great job. It looks like you're getting the hang of this. Now let's just focus on getting you through your first week. There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test. Make it through Saturday, and you will have proven yourself as the successful entrepreneur that we all know you can be. Det här är det läskiga som är i det här spelet. Congratulations on completing your first day. However, your job isn't over just yet. There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronics found in the alley outside the back door. Things are found here quite often, and while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day. Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk. The safest thing to do is to throw it back outside, but then you get no money for the salvage. Choose to keep it, and you run the risk of certain negative consequences, namely death, should the item in question not be as docile as it first appeared. If you do decide to try to salvage it, then you must complete the maintenance checklist. During this testing phase, check on the animatronic frequently. If you feel that it is becoming unstable, use the taser provided to you. You can use it 3 times without damaging the hardware. Every use over 3, however, will decrease the item's salvage value. Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now. Här ser ni hur mycket pengar jag kommer få för den, men 500 är ingenting för att jag tror att den dyraste saken kostar typ 71 000. Ja. Så jag tar throwback för 500. Don't forget Saturday. You want them all to be in one place. Nej, det vill jag inte. Det är bara spelet som vill det. Jag gör ju mest pengar. Sen är det de här spelarna.
15 poäng. Eller var det bra alltså? Ej, 200. Vänta lite. Kan jag köpa en tronic nu eller? Ja, jag måste vet du, ni får säga det vill jag om jag vill typ att jag ska göra någonting i det här spelet, men jag ska fortsätta lite till. Jag har ju bara gjort första natten. Jag ska testa det en gång till. Okej, jag fick bättre score än förra gången i alla fall. Fast read. Men jag fattar inte rätt. Jag går in här och köper en tronic. Jag ska hålla 4, 4, 4. 5 risk och 4. Jag ska bara köra det där spelet där nere en gång. Nej. Okej, det var ganska enkelt. Sätt upp en sån så har du någonting. Tänk om jag inte skulle ha gjort det. Och så skulle jag kört igenom natten utan att jag när man har den här Smiles och Service Inc. Då har du typ 4 handstage eller något. Den här vill man ha gratis poäng. Vi ska se om
spelar inte musik just nu. Okej, du har haft en hård dag. Då händer något dit igen. Ens hoppa in i fönstret. Nej. Kan jag gå upp här? Okej. Va? Vänta, va? Okej, nu kör vi här istället. Måste kolla upp vad det där var. Så jag har ingen aning. Jag har ingen aning vad som precis hände. Där har ni ett ansikte av utomhus över det. Jag vet inte direkt vad som är på fokusen. Jag lever. Jag tror att jag hörde honom. Kan säga en första som jag kan och så jävla alltid att bära inte varför jag är så jävla rädd. Jag tror alltså jag får se om jag ska detta. Jag ska köpa customized. Det är inte jätteroligt att se och Max inte en glitcha. Du trycker där och sätter den i hörnet. Då går den alltid ut med en del av oss. Säkert det på en minut ska vi där. Pizza creepy packet. Först jag körde inte vill köra. Jag vet varför, men jag såg inte köra han tror han klarar, men Golden Freddy comeback. Boof. Jag såg inte det Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it and Don't forget Saturday. You want them all to be in one place. Vill jag
jag verkligen det? Det får du svara på, inte jag. För jag inte vill. För att då, varför då inte jag är den smarta personen och då är det en person som pratar mitt huvud och exploderar. Puff, pang, pang. Heavy stage. Лимонаде Фория Вероне. Det där är fel. Det kan ju inte varit så. Bra med pengar om man säger så. Jag kör den där bilsaken här igen, men nu försöker jag få ett bra high. Bra, men jag tror att jag i alla fall kommer få pengar. Kronor. Fattar du vilka pengar man kan få om man kör det där spelet om och Texas game. Jag sätter den. Hur sätter man den då? Eller så är det
så död. Jag skulle inte ha gjort det här. Ja, jag hör han. Jag svär, det är liftig. Alltså jag hör den ju så tydligt. Snälla håll han där. Det känns som att den är förstöra hela mitt liv. Jag får inte tro det för 1000 kronor. För 1000 dollar eller vad man säger. Åh, jag är så död. Alltså, alla barnen där borta, de har ju roligt att kolla på den här jävla liften som har ingen aning vad han gör, men ja. Kan inte jag vara ett litet barn och bara sova där, kram och allting? Jag vill inte vara här. Jag vill inte. Åh, det där. You don't do shit. You ain't gonna do shit. You ain't gonna do shit. Jag svär, och han dödade mig nu. Det var det där jag skulle om det bara sätter den sådär så. Jag kommer dö. Det är nu en ad kommer upp och förstör skiten. Det är därför man inte ska ta de första adsen utan de 3 sista, tror jag att det är. För då får du 2500 av nästa. Vänta, 7000 just det. Jag skulle inte ta lefty på, jag känner det. Fågel. Alltså ni fattar inte. Den där lefty, jag vill aldrig bli skrämd av honom. Alltså, han är så jävla läskig när han skrämmer. Nej. Det var lite för enkelt. När jag har klarat 4000 på Ultimate Custom Night så är det ganska enkelt. Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. I don't want Please make your to. choice now. I don't want to. Get out. Don't forget Saturday.
You want them all to be in one place. Du har sagt det 3 gånger nu. 4, 7 gånger. Total visitörs 50 va? Du? Vänta, nej, vänta. Är det... He broke 100 bones and suffered service. Det där är Lefty som har gjort det där. Jag är så säker på det. Jag vill inte betala. Kolla. You gave it your best shot. You went all in. You put all your eggs into one basket and did the unthinkable. You ran out of cash. While we encourage entrepreneurs to follow their dreams, we also recognize a lost cause when we see one. There are no do-overs, and we trust that you know your way out. But before you go, take this certificate of bankruptcy. Now do everyone a favor and get lost. Säger du det till mig bara för att jag satt ut? Och den stänger spelet på mig. Hur schysst är inte det? Ja, men hej då.